All right, what's up allihopa? Välkomna till ännu en Forza-video. Och idag är det inte långsammast som är på kartan. Nej, eller ja. För dig är det ju det. Ja, det är historiskt sett. Om man kollar på statistiken så är det... Fast drag race-mässigt så har jag fler. Nej. Ja, men i alla fall. Haken idag det är att vi ska bygga en framhjulsdriven bil. Ja, och som alla kanske vet så är framhjulsdriven det minst effektiva sättet att ta sig fram på. Ja, men alltså få ner effekt i marken. Ja. Det går inte alls bra faktiskt. Nej, det är inte överdrivet bra. Så att därför ska vi prova det idag. Se hur fort man kommer framåt. Ja, det är bara att välja en bil. Jag har aldrig byggt en framhjulsdriven bil på det här spelet någonsin. Nej. Jag vet inte hur man ska tuna eller någonting. Inte jag heller. Det kommer bli en riktigt spännande att se vem som har till det. Jag vet inte ens vad man ska tänka på. Jag vet inte vad man ska tänka på. Jag vet inte om man kanske begränsar effekten lite. För att spara spinna igen. Jag vet inte, vi får se. Jag sticker in i autoshowen här. Ja, jag är redan inne, vet du. Jag är redan inne. Ett steg före. Ska man sortera här? Kan man sortera? Jag sorterar pris. Man kan sortera front wheel där. Ja, det kan man göra. Kan man göra. Nice. Boom. Ska vi ha någon budget? Nej, eller? 200 papp. Har du inte med dig? Nej, jag har 500 så det är tråkigt att slösa allt på en gång. Ja, jag har redan valt. Okej. Och jag har valt... Fanns inte så många? Nej, det fanns inte överdrivet många. fanns faktiskt... men det fanns några som var ganska vassa. Alltså det finns ju ett gäng som är vassa. Det gör det ju. Det finns ett gäng som kan gå fort. Det är ingen snack om den saken. Speciellt den jag väljer. Alltså jag har valt den snabbaste. Du har valt den snabbaste, punkt. Eller? Jag har valt den snabbaste. Okej, okay. Så du har alltså valt en Type R. Nej, jag har faktiskt valt en sport. Jaha, nej, okej. Okay. Right, men det är också en sportbil. Eller du kanske... Type R är ju fan ingen jävla sport. Nej, jag vet. Det är det som är grejen. Man kan inte kalla man en Type R för sportbil, då är det är skam. Aj, hur fan ingen jävla sport. Sätt en vinge på en framhjulsdriven bil. Katastrof. Ja, men jag måste också välja någon bil här. Det är den här, bara för memen liksom. Bara för memen. En Type R. Nej. Nej? Nej. En vanlig Civic. Nej. All right. Det här blir bra, blir det. Nu så ska man bara få den här snabb också. Det är ju det som är problemet nästan. Japp. Jag vet vad jag kommer satsa på i alla fall. Alltså fan, jag har ingen aning. Jag har noll koll på vad man ska ha på en framhjulsdriven bil. Det här är väl det enda som jag är ganska bombsäker på. Du kommer förmodligen också kunna välja Rally 4. Det känns som en framhjulsdriven. Ja, men jag tror att alla framhjulsdrivna bilar på det här spelet kan ha Rally 4. Annars hade det varit jävligt konstigt. Men jag tänker att den är så jävla tråkig tycker jag. Oj. Ja, jag tycker att den är svintråkig. Den är en karaktär. Ska vi köra one tune på det här eller? Man får inte eftertuna. Ja, det kan vi göra. Det känns ju som att det är lite spännande. Det kan vi göra. Det här är ju en... det är inte så här en diff ser ut för en framhjulsdriven bil. Är det ju inte. Nej, det är bra att du poängterar ut det. Det är kul att man kan ställa den diffen. Jag tycker att de har slarvat lite med de här... Men jag tycker att om det är något så är det väl kardanen här som är lite konstig. Ja, just det. Det är väl det som är lite konstigt. Det är väl det som är konstigast. Men du kan lätta kardanen. Nej! Jo. Och de har inte bytt. Kan man ha bytt till typ så här drivaxlar? Eller ja, exakt. Men att lätta drivaxlarna med... minus 5 kilo. Ja, det har varit lätta drivaxlar. Ja, men det är bra ändå. Lätta kardanen lite.
Jag tror att jag har fått till min setup nu, precis som jag vill ha den. För nu har jag väl, ja, det viktigaste är att jag fick den lättade kardanen där. Jag tror, nu har jag min tune här. Boom! Jag gick ut nu, jag är done. Fan, den spinner fan mycket alltså. Shit, vad framhjulsdriven här. Den är extremt framhjulsdriven. Okej, okay, jag är done. Jävlar, om man lägger i backen, vilka jävla drifts man kan göra då alltså. Shit! Jäklar, what the fuck? Vart är du? Ah, vad är det för något? Du körde 850. Vad är det för något? Det är en vanlig Civic. Det är en Civic? Ja, det var det jag sa. Ja. Det är en Civic. En helt vanlig Civic. Okej, du körde rally 4. Det var snut. Ja. Du har rally 4, ja. Ja. Fan, du har snutliveryt. Svenska snutliveryt. Jajamän. Jag kommer nog köra ifrån. Jag är ganska bra på att köra ifrån snuten. Den här går ju fortare. Alltså, den hugger ju bättre bakåt liksom. Har du problem med fäste eller? Så är det inte lite spinnigt. Så fort man lägger det i backen. Ja. Den hugger verkligen. All right. Vi kör då. Okej. Okay. All right, är det mer då? Ja, så fan. All right, nu upp till bevis. Det svåra kommer för mig, tror jag, att hitta fäste alltså. Ja, jag tror att det. Det börjar regna också, eller? Ja. Åh, oh, nice. Ja, jag försöker få fäste nu. Det kommer bli ett jävla... Det här kommer bara gå skit för oss båda. Ja. Nej, min är kvick alltså. Oh, så fort jag fäster då kommer jag alltså. Nej. Jo. Vad säger du med att du inte hade fäste? Du hade inte fäste på hela rakan. Vadå, jag kommer ju fan i kapp dig efter halva. Nej. Jo. Nu kör vi. Jag hade samma gap. Igen. Jag hade fan samma gap hela rundan. Nej, du. Jag tyckte fan jävligt. Ska vi se här. Den är fan fortfarande. Hejdå! Ja, det var inte så jävla svårt. Det vann ju inte det där. Jo. Nej. Jo, på min skärm var jag fan en bra bit före dig. Ja, men då var dålig ping. Hehehe, du. Men där vann jag stenhårt. Okej, men vi ska flytta sig till torta. Ja, nu har det slutat regna. Ja, nu har du tyvärr inte en chans. När det är torrt. Kom hit nu istället för att hålla på och leka. Här. Ja, det kan jag. Kan inte alls. Kan visst. Du vet inte hur man gör. Jo, jag ligger i backen. Och sen så backar jag. Ja, är det här. Där har jag det. Jag har ingen snack om det. Nej. Jo. Jag har tagit två i rad. Vadå, du har ju gått in och tunat. Nej, jag har inte rört ett skit. Jag har fan filmat hela tiden och det är du som redigerar så att... Det vore jättedumt. Jag har inte gjort ett skit. Det enda jag ändrat från min första repa är att jag startade en högre växel. Så det är tvåan? Ja. Okej. Okej, så nu ska du göra det. Men då ska också starta tvåan. Okej, gör det då. Som du vill. Fine for me. Wanna race. Kolla, nu kommer han med bakhjulsdriven bil här. Och så tycker han att han är skitbra sen när han vinner. Maxad kille. Åh, jävla dålig start som fan. Ja, det där gick inte så mycket bättre.
Nej, det gick inte. Det gick inte över bra. Nej. Men berätta nu, vad var det för strategi du körde på? Nej, men jag gör det för jag har ju grepp i alla fall. Ja, precis. Men du vinner inte racen. Nej, men det är för att Honda Civic kan väga typ 500 kilo. Ja, men vad spelar det för roll? Det är därför jag får det här fästet. Jag har en 850. Den här väger ju typ 2 ton. Nej. Vad var det att kasta in där, men liknade en handduk i alla fall. Ha. Vad står det att din bil ska göra 0-100? Det står 2,8. Mm. Vad står det att din ska göra? 3,3. Det är ganska slött, är det. Han är ju snabb bakåt. Ja, ska vi köra vem som är... Den som backar fortast. Vänta, kör den rakt fram här nu. Jag vill kan prova. Jag spöra dig på backen eller? Ja, i starten kommer nog göra det, men inte på långa loppet. Tror du inte? Nej. Jag prövar den backar. Ja, visst. Wow, jävlar! Jävlar, vad är fel växel? Ja, det är en bra start. Det är ju en bättre start än vad bakhjulsdrivna bilar har. Ja, men det är för truffet så mycket vikt. Men det går ju att göra feta wheelies med så här framhjulsdrivna bilar. Gör det? Ja, vi kör backen. Okej, vänta, jag har ett sätt. Vi kör bara. Du ska vinna. Sen får du göra hur du vill. Med bilen. Okej. Okay. Så du ska starta i backen och göra 180 och sen gasa iväg, är det din plan? Nej, vi får se! Jag vet att det är din plan, men det kommer inte hålla. Vi får se! Jag kommer vara snabbare. Ja, du står ju baklänges nu i alla fall, som fan. Oh my god, det här. Nej, man måste få till den här 180. Det spelar nog inte så stor roll. Jo, men jag tror att får man till den här 180? Nej. Jo, men jag tror faktiskt att om man får... nej, men jag tror att får man till den där 180? Nej. Då har man nog en chans. Nej. Ja. Ännu en gång så är svenska polisen överlistad. Ja. Ja, grattis. Ja. Ja. Klyvdes bilen. Ja. Okej, men ska vi köra snabbast race på backen då? Åh jävlar. Helvete. Nej. Ja, hej då. Hur fort går det in? 108. Min är 86. Ja, men jag har en längre back. Men jag tror att det är för att alla mina växlar är längre. Åh jävlar, man kan hålla kryckan och gasa så här. Så kan du köra Windstar Drifting. Jävlar vad fett. Åh jävlar! Vi kan köra Windstar Drifting som fan. Om man kommer i fart på en hög växel, då kan du drifta som satan. Kolla, det var så här jag sladdade med vår Windstar förut. Exakt så här. Höll bara kryckan. Och så gasar man på som fan. Fan, är inte det här? Är det inte så här man ska göra för att vinna Drift Zones? Nej, vi skulle kunna köra en Drift Zone med de här. Ska vi köra Drift Zones med framhjulsdrivet? Ja, vi ser vem som får bäst. Ja. Men då blir det nästa video. Ja, det kan man göra. Framhjulsdriven driftingbil. Ja, jäklar. Det gör vi i nästa video. Man kan göra... Åh, sjuka 360s! Ah! Jävlar vad sjukt. Okej. Okay. Ah, ja, men... All right. Det där var väl allt för den här gången, egentligen. Ja. Det var inte jättemycket till... lång video kanske, men det var ändå kul. För jag har aldrig någonsin byggt en framhjulsdriven bil. Jag hade ingen aning om vad jag skulle göra. Jag gick egentligen mest bara på Forzas egna teoretiska uträknare. Och så tunade jag liksom enligt den. Ja, det är jävligt mesigt att gå efter den. Ja, precis. Men det verkar funka. I det här fallet. Jo, precis. Så att,
Det funkar säkert att köpa en egen tun också. Ja, ja precis. Så att vi inte gör det då. Men ja, det var väl allt för den här gången. Glöm inte att prenumerera. För att det kommer videos på rullande band på den här kanalen. Ja. Så gillar ni Forza. Rullande band är det verkligen. Gillar ni Forza, gillar ni vad som helst, gillar ni bilar. Fan, prenumerera på skiten. Och prenumerera på våra andra kanaler också. För där kommer en jävligt fet video. Ja. Någon dag bara. Ja, ja, den är fet. Den är fet. Fet som fan. Ja. Så ja, vi säger så länge så syns vi nästa video. Så hörs vi i nästa video. Peace.